det naturligtvis är en mardröm för Sverige på flera plan. Till att börja med, vi är ju extremt exportberoende, frihandelsberoende. Hans tal om att riva upp handelsavtal och så vidare är naturligtvis skräckinjagande. Sen är vi väldigt beroende av amerikansk säkerhet. Vi har ju nu byggt, eftersom vi inte är med i NATO, så bygger vi vår säkerhet väldigt nära med bilateralt med USA. När det är Trump som är president där, så är det mardrömslikt att behöva också försvara inrikespolitiskt den här nära relationen, såklart. Och sen ytterst att vi vill ju ha en värld där som styrs av internationell rätt, allianser, institutioner. Vi vill ju ha så här regelstyrd värld. Hans värld är ju liksom den starke mannen gör upp med en annan stark man, och sen får vi se vad det blir. Ja, jag kan tänka mig att det står ungefär så. Men bara för att haka på Anna, frihandeln är naturligtvis alltså kanske på, bortsett från naturligtvis säkerheten, så är naturligtvis frihandeln det som kan skada Sverige mest. Mm. Om det är någonting Sverige är, så är det exportberoende. Mm. Varje jobb mer eller mindre i Sverige är beroende av att vi kan göra affär med andra länder. Mm. Och USA är ju vår största handelspartner utanför Europa. Och de följdeffekter som det skulle få av att starta tullar och handelskrig. Han har ju kallat det prepare for Brexit 2, som han, det säger han ju. Alltså han menar att det här är en sorts USA lämnar arenan på det sättet. Bygger murar, lägger tullar och på andra sätt bryter med det gamla systemet. Det är väl ungefär vad han säger att han ska göra. Men sen är ju frågan, hur kommer amerikanska näringslivet att reagera? Och jag menar, om det olyckliga skulle hända att Trump vinner, får man hoppas att i den bemärkelsen att han gör en Löfven, det vill säga säger en sak och gör en annan. Jag tror att det där är farligt. Jag tror att man underskattar vad en sån här människa kan ställa till med. Vi talar om ett system som är ganska känsligt, sårbart, det internationella systemet. Det är väldigt lätt att bryta förtroende, det är väldigt lätt att ställa till skada. Vi måste här börja titta tillbaka på historien. Hur gick det till när de gamla ordningarna föll samman? Och inte sällan på grund av den här typen av agitation som Trump. Vi trodde att det här skulle komma i Europa. Vi trodde att det var Le Pen, vi trodde att det var de här staterna i EU som plötsligt vill bygga gränser och bli nationalister. Det kom först i USA. Det är lite chockerande, men det gjorde det.